växande handen. Gud är det som målar handen till ett hjärta. My, oh my, you're so unique.
Hur är läget? Det är skönt att vara här i den här norska staden som Göteborg egentligen är. Så för mig är det här precis som att vara hemma. Är jag välkommen hem eller? Har ni saknat mig? Ja, men fan, nu är jag tillbaka. Men ikväll ska vi skaka röv. Vi ska reta oss upp över allt jag säger. Är ni redo att reta oss upp över allt jag säger? Nu ska jag kolla om ni är lätt upprepade. Så vill säga, det har varit ett stort missförstånd om rock'n'roll. Alla tror att rocken har så här tecken som är så här. Har ni sett det? Nej, det här är inte rockens säck. Precis. Och jag vill se er alla göra det riktiga rockens tecken. Det är en finger rakt i luften här. Känsla. Jag vet ju att det är jag som får det visa fingret, men när jag får typ flera hundra fingrar mot mig, då får jag illa, men kanske blöder ett ställe här. Så. Nej, inget blod. Nej, det har inte visat nog. Det blöder inte. Det är inte jobbigt nog. Så jag vill att alla ska göra en gång till. Nu räknar jag ner till 1, 3, 2, 1. Visa fingret! Yeah.
Ja, men det hade vi alla varit här nu, även om det inte hade regnat. Ja, kom igen. Dum, dum, ja. Räknar det inte här? Ja. Ja, jo. Fan, ska vi göra Mello? Frågar de mig. Fan, vet ni vad jag svarar? Ja, fan är det, vi kör Mello. Har ni saknat mig? Fan, jag har varit borta länge nu. Nu är jag här. Fan, vad är det jag har utsatt mig för? Är ni nöjda? Mår ni bra? Ja. Ja! Där borta, mår ni bra där? Där ja, okej. Okay. Vill du säga något? Där ja, bra. Vill du säga något? Kom igen. Ja! Fan, jag nästan står här lite så här. Ett självskadat beteende. Det är nästan som jag hatar mig själv när jag står och exponerar mig. Låter alla få se mina svackor. Det måste vara någon sorts av self-destruction power! We'll be right back.
Thank you.
Hur fan har varit en lång resa det här? Men nu är det dags att säga som hon säger då. På svenska säger man adjö. Men på spanska säger man adios. Fan, jag måste hitta min sombrero. We'll be right back.
Yeah.